Say what again? Say what again? I dare you. I double dare you. Say what one more goddamn time. You know what he's saying. Hi, this is Eric Gadd. I'm hanging out with Say What, and I'm very happy to be here. Thank you. Let me take you out and buy you flowers. And all I think about is how I want to touch you. We're sitting in a bar, we talk for hours. And I almost think you really want me to. But every time I look into your eyes, just by looking, it seems to hurt your pride. Well, I'm not gonna lie. Permission to love. See, I don't need Warm welcome everyone to episode 11 in this crusade through the history of soul and funk music. We at Say What are extremely proud to have Eric Gadd as a guest. It's almost like a larger-than-life experience because of the influence he has had on the soul music in Scandinavia. And we are extremely proud as well to introduce him to those of you to whom he still is new. Before the interview, let's start with a short taste from his second album, Way Back in Time. This kind of mid-tempo, sensual soul song in Swedish did not exist before Eric introduced it in the 80s. So please enjoy. In short, Eric Gadd is a multi-talented Swedish musician and one of Sweden's most successful artists of all time, with several Grammy Awards and top-selling albums. He has released 13 albums since the 80s and can rightly call himself Sweden's king of soul music. Om jag var din man,
I found you deep inside. Oh, Lord, I didn't realize what I found. I let you slip away and I'm dying. Wish I could have said something good. Wish I could have done what I should. Wish I could have said something good. Wish I could have done this. Oh, yeah. Hör du oss, Erik? Ja, jag hör dig. Hör du mig? Ja, nu hör jag dig. Hej, Erik. Mikael. Hej. Stort tack, Erik, att du ställer upp här och är med. Vi har Rebellen och den med den galet rika, färgglada palettplattan och energin för de första 2 albumen. Och sen har vi genombrottet 91 och du snabbt blir ett med hela det svenska folket. Och sen något som kanske var en viss distansering då till USA för att tanka och ladda och komma hem med delvis ett nytt sound. Och ja, förfinat, vad ska vi säga, R&B och soluttrycken med en kvalitet som väl egentligen saknar motstycke i Skandinavien och kanske hela Europa med den konsekvenser som du har liksom stått, för det uppskattar vi. Ja, vad roligt. Och sen kan man väl säga att Stockholm står kvar, den kritikerrosade albumet som på något vis kanske slöt en cirkel och kopplat tillbaks till det svenska språket och uttrycken delvis kanske från de första albumen. Ja, det är spännande. Det har fått ringa in liksom lite olika perioder i mitt liv. Jag tror att när man jobbar, alltså musiken, det är så djupt för mig så det är liksom nästan hela livet. Så det är nästan så att jag har liksom delat upp mitt liv i faser som har följt de här skivorna ganska mycket. Men nu på senare tid sen hela CD-industrin dog och det har blivit streaming istället så blir det inte riktigt samma sak, märker jag, utan då men å andra sidan jobbar jag ju hela tiden och släpper någon låt då och då liksom. Men det här albumformatet har jag inte gjort på några år. Nu är jag nyfiken på, nu tänker jag göra ett i år, ett riktigt så det där album. tidigare kanske lite tematiska sättet att se på det som du säger, Ja, att det har lite lösts upp då, kan man säga. Men det har lösts upp. Det finns ju många subkulturer och unga människor idag som faktiskt håller fast vid det här lite grann, att det ska vara ett album. Hiphop var ju länge så, även fast det var liksom på nätet och så. Men sen blev jag lite så här pepp på att luckra upp det hela och istället släppa en låt. Då var min tanke att man kanske släpper en låt och släpper en låt igen och så håller man på sådär. Dessvärre har inte det riktigt infriats för att jag har haft så mycket annat i livet. Men nu börjar jag längta efter konceptet album igen, så att det kan det nog bli. Jag lovar leva mycket bättre. Kan inte leva mycket sämre. Men musikaliska resan, den har verkligen varit lång. Jag har ju hunnit gå igenom vinyl, min första skiva, och sen försvann vinylen. Sen har jag gått igenom CD, sen försvann CDn och sen så mediumet har ändrats otroligt mycket. För den första släpptes väl bara på vinyl, tror jag, va? Ja. Hello, var det inte så? Ja, faktiskt. Och jag tror aldrig att den hann digitaliseras och läggas på CD. Nu finns den ju som stream-variant. Men nej, och samma med mitt liv. Det har gått i faser. Jag har gått under förändringsfaser. Jag har på något sätt kopplat det till de här olika albumen på sätt och vis. Och mycket riktigt som du sa, den här Stockholm står kvar med jag ligger. Det var väldigt mycket en liten en cirkelslutning eller en återbesök i åldern 16 till 18 i Vallentuna. Jag märkte det liksom väcktes upp igen, mobbingperioden som jag var i. Och den slöt många cirklar på många sätt, låter det som hela den. Ja, absolut. Kristallerna på din hud och säger det finns inga
väldigt långsamt på alla sätt. Gör vad du vill men gör det rätt. Du vet vad du gör. Rör din finger linda tills jag dör. 200 000 och lite till. Vadå överdriv, vadå? Det är mitt stil. Du är förlåten. Det funkar på mig. Och allihopa säger 200 000 och lite till. Jag sväljer smärtan. Du gör vad du vill. Du är förlåten. Det funkar på mig. Hur kände du för musiken på den tiden när du skapade den här plattan? Den är väl, din andra platta är väl lite känd som en så kallad en Eric Gard Prince-platta på ett sätt. Var det mycket funk och Prince som kom in för dig på den tiden och sen så växte därifrån? Hur började intresset för den musiken? Det började ganska tidigt. Jag hade någon liten period när jag var jätteliten, 8-9 års åldern, när det var det här som alla andra, Kiss och Sweet och sådär. Men sen redan, jag tror att det var i 12-13 års åldern som när Mats Nileskär började faktiskt med Soul Corner, som det bara vände över en natt för mig. Jag blev djupt förälskad i den musiken och började liksom jag började spela och började säga till mina bandmedlemmar liksom, att dra bort distorsionen på gitarren och spela rytmiskt istället. Jag började berätta för alla hur de skulle lira. Så det började då i 12-13 års åldern tror jag. Och sen det gjorde ett sånt djupt intryck på mig så att jag blev kvar i det där rätt mycket. Men sen gillar jag ju en hel del annan också. En del liksom intellektuell college pop, Talking Heads och så vidare. Det roliga med det gjorde ju Prince också. Va? Så han matade ju verkligen ihop liksom svart och vit musikkultur. Men han har betytt otroligt mycket. Det finns nog ingen som har betytt så mycket för afroamerikansk musiktradition i Sverige och i musikklimatet, det måste jag säga. Sen visst, vi aktörer som kom, jag hade ju turen att vara del av en generation liksom, med Magnus Frykberg för 10, till och med Boomcrash-duon och innan det så hade det varit liksom, jag var nästan ingenting. Va? Jag upplevde som att det var helt underrepresenterat och att Sverige inte riktigt, till och med band som stod och lirade Rolling Stones musik och förstod inte att det var afroamerikansk musiktradition. Jag tyckte det var rätt lustigt och faktiskt till och med. Så att, men jag hade ju nästan att få vara med av en generation som ändrade på det här. Ja. Och därmed så blev det ju också liksom, i samma veva så blev det jävligt hippt liksom med R&B och så i Sverige. Come on, if you don't like it, you don't
säga så? Jo, alltså min svenska skiva Hurra du lever, pang du död. Jo, visst är den väldigt Prince. Det var, kan man säga, Prince blev mycket mer än bara en musikalisk förebild för mig. Han blev en slags identifikations... Alltså jag identifierar mig konstigt nog. Här satt jag, en vit kille, medelklasskille från Gotland som blev mobbad i Vallentuna. Men på något sätt så blev den här figuren med... Ja, jag och en kompis Paul liksom, vi började ju klä oss. Vi gjorde liksom trenchcoats med nitar på och hade tangas och köpte damstövlar och gick omkring och fick stryk faktiskt för att vi såg. Men det var ingen som förstod vad vi var liksom, i Sverige. Det är så intressant att du säger det, Erik. Jag tror vi har intervjuat så många olika fans och musiker av olika slag. Och vi intervjuade även en norsk musiker som heter Peter Agard som är väl lite din motsvarighet i Norge på ett sätt här. Och det beskriver liknande grejer att det var lite en uppförsbacke, det var udda. Och nu är jag några år yngre än dig förvisso, men jag minns när jag på skolgården sa att jag gillade Prince. Alltså. Ja, men då var det var ju fel. Man läste Okej-tidningar. Det var ju Michael Jackson och Wham. Det var ju det man skulle gilla. Prince, det var ju lite farligt. Det var sex och gud och är du bög eller vad är det? Alltså man fick ju möta allt det där. För han var ju allting. Han var ju svart och vit, bög, straight, liksom religiös, profan. Han var ju allting på en gång. Det var jävligt spännande. Var det så för dig också på den tiden att Bobadilla och klubbarna efter att musiken kom ju först i Sverige där? Import till DJs och så. Fick du liksom utbildningen med där om man säger vidare på de här ungdomsklubbarna vi var på? Ja, fast jag var rätt skolad redan när jag kom till Bobadilla och Kingside. För att i Vallentuna tror jag där var det en DJ som spelade på de här, vi hade något som hette VBK-diskon, Vallentuna bollklubb. Och Vallentuna råkade av någon anledning det var ju norr om stan, så det var ju hopplöst ute va, för att på den tiden så skulle det ju vara Roggan och liksom Ebba Grön, liksom, då var man cool. Men vi var ganska töntiga i Vallentuna, men den töntigheten blev min skola också, för att där hade vi en DJ som jag tror hette Musse. Och han spelade på allt från Parliament Funkadelic till Don't Stop Till You Get Enough till Roberta Flack till Prince. Alltså det var djup afroamerikansk musiktradition, soul och som man sa på den tiden funky soul. Man kanske skulle säga club classics idag liksom. Så jag är ju mer eller mindre fostrad med club classics. Så att när jag kom till Kingside så vi hade redan dansen liksom lärt oss den i Vallentuna. Så där kände jag mig plötsligt jättehemma liksom, för att okej. Vi trodde att vi var skittöntiga, men där på diskot så gällde ju liksom de här klassiska funky soul-låtarna liksom. En känsla av att hitta hem lite grann och en samhörighet. Ja, så var det verkligen. Vi har ju pratat med olika trender och olika genrer som har legat till grund och allt med Parlament och hela disco och solo-biten. Men om vi tittar på din karriär och album här, Erik, så många trender så som hiphop och neosoulens olika uttryck nu över 00- och 90-talet. Jag får känslan att de liksom har knackat på dörren till Eric Gadd, men att det känns alltid som att du konkret och konsekvent bara har använt precis det och släppt in det du bara vill. Vi har liksom inte fått några plötsliga helomvändningar, några udda gästspel eller desperata grepp för att möta en tillfällig trend eller en publik. Så min fråga till dig är lite grann, kan du förklara det jag skulle kunna säga hur din konstnärliga integritet fungerar?
Den fungerar väl på det sättet att den har haft en liten utveckling. Till en början när jag gjorde de första skivorna så var jag väldigt protektiv. Jag ville inte släppa in någon i beslutsprocessen. Eller liksom, jag måste faktiskt erkänna att om du tar skivan Floating till exempel, där är ju fenomenet att den ville jag skulle låta som om rakt av, alltså som att Jimmy Jam och Terry Lewis eller så här, egentligen ville jag inte att de skulle prodda den, men jag ville att den skivan skulle låta som de när de lät bäst, tyckte jag, va? Med 808 och så vidare, och blandade det så att, och för mig blev det som en, det var liksom målet för mig, att det här skulle vara som en tidig Jam och Lewis produktion. Men så blev det ju inte riktigt det ändå. Nej. För jag kan inte det. Det blir liksom gadd i alla fall. Det blev gadd ändå. Ofta till slut kan det kan till och med vara så att man vill härma någonting, men man lyckas inte, och då blir det någon annan stil som är värd någonting. Ja, och vi har pratat med någon i USA som hade föreställde sig att vad händer om albumet är producerat av Jamie Starr, alltså en Prince-synonym. Hur skulle det låta? Alltså att skapa de här målbilderna, det tror jag det är nog sunt, och det som du sa, det verkar ju triggat här. Absolut, man kan fantastiskt album. Släppa in det i nacken bara liksom, och så får man ett incentiv till ett sound. Jag har alltid undrat med texter, och man har ju gått omkring som Micke sa innan, i 30 år och kan ju nästan alla dina texter i alla fall när man sjunger med lite så här, hör låtarna. Och jag vet inte hur många CD-skivor jag har delat ut på klubbarna och bara i New York och Miami. Dina skivor är okay. Men vad roligt. Ja, tack för det. Jag har gjort det liksom för att jag tycker det var kul. Amerikanska vänner, restaurangägare, barer, där har dina CDs rullat. Fast man har kommit tillbaka ett halvår senare till Miami där din musik snurrat där liksom. Men texterna, har du skrivit dem, är det lätt för dig att göra liksom en text som passar till just en viss musik? Eller kan du ta vilken text och lägga den till en annan låt egentligen? Eller hur kommer du på alla de här texterna? Nej, de är nog rätt sammankopplade med det lyriska och det harmoniska och det rytmiska är djupt liksom sammanvävt. Så att nej, jag har inte kunnat vara en sån som plockar texter till andra beats och så vidare. Utan för mig blir det också bäst när liksom grundidén föds både lyriskt, rytmiskt och melodiskt på samma gång. Va? Så att det är en gemensam process. Det är en gemensam process, att melodi det blir som en copy, om du tänker en reklamare. Du sätter en copy, men den copyn har en melodi och en rytmik. Liksom. Okay. Så att det är egentligen text, det är oskiljbart nästan. Så att nej, men och texterna är inte det lättaste för mig. Det lättaste i den här processen för mig är rytmik. Alltså jag kan alltid komma på beats liksom, och basgångar. Sen kommer harmonin och svåraste texterna. Det är en stor ära för mig att få presentera kvällens första artist. Hans nya album klättrade rakt upp på topplistorna och den förra singeln blev snabbt radions mest spelade. Här är han nu med uppföljaren My Personality, mina damer och herrar, Eric Gadd. Baby, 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 it's my personality. Say what you want about me. This is who I'm gonna be. Baby, baby, baby. Jag förde att se det live handfull gånger här, och albumen i all sin perfektion, men det är ofta ett helt annat att se det live. Det är en perfektion av ett annat slag liksom. En musikalisk lekfullhet, jag nästan till det. Jag tror vi liknade med en knockout när vi pratade här. Det bästa av James Brown, Stevie Wonder och Prince och allt detta som du sa från en vit svensk man i Uppsala. Så kan du
beskriva, jag vet att du har fått den här frågan förr och det är ju ett under på scen, men vad händer när Erik Gadd spelar live? Är du fortfarande nervös och energin som du får? Eller så vad är receptet? Ja, jag är faktiskt jag mår ganska dåligt på dagen innan ett gig och som värst 5 minuter innan, men jag är inte duktig, men jag har lite meditationsövningar som jag gör ungefär, eller liknande som idrottsmänniskor gör också, att man liksom visualiserar innan och sådär, och det brukar hjälpa mig. Så att jag är rätt svår att nå alltså på dagen innan ett gig, för att då måste jag verkligen koncentrera mig och förbereda mig. Går in i en bubbla och tankar lite. Ja, går in i en bubbla och gör lite likt som när man sett så här idrottsstjärnor, att de stegar ut banan liksom, så här ska jag springa. Så att jag visualiserar gigget framför mig liksom. Och då är det tillåtet att affirmera hur mycket man vill liksom, och säga att åh jävlar vad bra det går, och wow vad alla älskar, och så kan man på något sätt bära med sig den känslan ut. Det har hjälpt mig rätt mycket faktiskt. Annars var man lite som ett löv för vinden, alltså att det kunde gå asbra och sen så kunde man tappa det liksom. Men det här har hjälpt mig att hålla en consistency lite grann. Det genererar en stabilitet hos dig helt enkelt. Ja. Absolut. Men vad är det som händer? Nej, men det är väl något i det närmsta, någon typ av, mina bästa stunder så är det någon typ av trans nästan. Jag kan mitt material så pass bra så att det glöms bort helt och hållet. Och sen tycker jag att jag hatar backtracks, jag hatar clicktracks, jag vill kunna styra bandet i realtid och skapa liksom nya delar gärna också. Det händer rätt ofta faktiskt om jag har rätt musiker med mig som jag känner så bra, så de vet liksom lite, jag ropar ut lite grejer bara. Så mina bästa stunder är när vi nästan skapar om låtarna i realtid. Ja, vi tar det så här tyst. Du säger till mig, kom hit ett tag. Du säger till mig, lägg bra. Du säger till mig, girl. I realtid. Ja, för det var min nästa fråga, för det är nästan som att man säger att här letar Erik efter något, eller att ni skapar de här små segmenten som möjliggör att ni målar paletten med lite bredare färger och det händer. Där sker magin. Ja, just det. Ja, men det har du sett rätt. Du kan nog se mig stå liksom okej, vad händer här? Vad ska hända nu? Och så kick drum och så, du vet. Sabbade ju corona hela 2020 våren-turnén där. Ja. Hur ser det ut? Blir det fortfarande Gadd, hopp och kärlek-turné eller
Hur tänker du om du ska ut? Så att just då pratade, vi kommer nog göra lite guide på kärlek-spelningar, framförallt på de ställena som det blev rätt mycket sålt på det här året som har gått. Liksom, det har inte alls passat mig. Jag trivs inte med att inte få de här stunderna som vi pratade om, Mikael. Liksom, det är verkligen det är själanäring för mig att få göra det där, så att det passar inte mig alls. Men, having said that, så har jag ju hunnit vara rätt mycket i studion, så att skapa ett nytt material är också bra och härligt. Men jag saknar det jättemycket live-biten. Baby, let me love you, let me hold you, let me touch you when there's no one else around. I love the sound of broken glass whenever we decide to throw down all the floor. My love for you is grounded. Now let me love you down. Why don't you? Why don't I? Get together when it feels so right. Tim var ju delvis inne på det, texten, och handlar ju relativt uteslutande om relationer. Min fråga på det är ju, finns det någon, behöver inte nödvändigtvis vara jättepolitisk, men finns det någon slags frustrerad eller världsomdanande Erik? Ett material som kanske inte leder sig, har ännu landat på något album. Finns det, eller är det relationspusslet den ultimata källan, eller vilka andra källor för inspiration finns? Man vet aldrig. Jag tycker inte att man ska aldrig säga aldrig. Jag har väl svårt att se att det ska bli liksom uttalat pekpinnepolitik. Jag är ju jävligt intresserad av filosofin bakom politiken, och jag vet ju var jag står politiskt och så vidare, men för mig har det inte funkat. Det funkar för mig att skapa utifrån de filosofiska idéerna för rättvisa och medkänsla, till exempel, som är två. Om man ser blåa politiker så är det rättvisa, om det är vänstra så är det compassion. Och de här liksom arketyperna som har skapat politiken, det kan jag skriva om. Men liksom rena sakfrågor, det har inte funkat för mig. Men man ska aldrig säga aldrig heller. Jag vet inte. Jag är ju uppvuxen religiöst i katolsk och gjorde uppror mot det när jag var i tonårsåldern. Men det är ändå en typ av världsbild som jag är inte kyrklig, men jag har någon spirituell grund liksom. Men det är väl något med det här spänningsfältet som du nu beskrev, liksom, att vi intervjuade Jelly Bean Johnson från The Time, trummisen där, för ett tag sedan, och han beskrev något liknande, och även de andra artister. Alltså det är någonting när man hamnar i en miljö av liksom polariteter av olika slag. Jag är svart i en vit miljö, eller tvärtom, eller många kommer från ett religiöst hem, hamnas i ett väldigt konkret miljö. Ja, just det. Det blir spänningsfält, ja. Det blir spänningsfält. Så det är och de kan man använda kreativt, absolut. Ja. Så det är någonting som är gemensamt här, att alla har på något sätt hamnat i det här spänningsfältet, och då föds något som är nästan större än delarna i sig. Ja, förhoppningsvis. Det har väl lite med ålder också att göra, att man tittar på många artister så är de ju lite så här rebeller när de är unga, och sen har de brutit sig loss från någonting, och sen så kommer de tillbaka och så blir de lite religiösa, och så blir det lite blandat sådär. Ja, det stämmer ju. Sett det på Allsång på Skansen och på Liseberg och lite såna här folkliga shower då. Hur har de känts mot en helt egen konsert? Och är det någonting som du har saknat, att du vill göra sånt igen när det väl får bli publik i folkparker och liknande? Vid det här laget så tar man precis vad man kan få. Jag är så jävla svältfödd, så jag sätter mig antingen med en gitarr på gatan eller kommer till Liseberg, och det vore underbart alltihopa. Men jag anar i din frågeställning kanske hur jag förhåller mig till det folkliga
Ja, hur du känner dig med bara din publik mot en publik som är där för många, så att säga. Det blir lite annorlunda kanske. Ja, jag tycker att det är en spännande utmaning det där med. Det är många artister som klagar på företagsgig och såna här grejer. Men det har jag alltid sett som att alltså det är ju den ultimata utmaningen. Kan du komma på ett företagsgig där liksom hälften eller mer än hälften inte ens vet vem du är? Eller till och med kanske tycker att du är whack. Och sen så att vinna över en sån publik, det är liksom nästan liksom en obsession för mig liksom, och har lyckats med några gånger, och då känner jag mig jävligt stark. Alltså det är lite olika utmaningar, medan när man spelar liksom för bara Eric Gadd-fans liksom, då är det underbart, för då det är som att komma hem, och då är det liksom bara segla egentligen. Så att det är lite olika grejer, men jag gillar det där också, att komma till en oväntad plats och lyckas vinna över. Å andra sidan känns det för jävligt när man inte lyckas heller. Va? Så jag har ju suttit och gjort företagsgig där folk inte ens har hört att det var där. Basically. Och då mår man själsligt illa liksom, faktiskt. Men utmaningen kan vara värd någonting. Utmaningen trumfar. Ja, faktiskt. Man ger sig liksom inte inför nästa också. Listen, when you're losing what you came for in the first place, it gets rough. Believe me, I can tell. Men där kan jag ju säga det, liksom, du berörde då liksom Liseberg och så vidare. Det är ju folkliga uttryck, och jag har ju till och med varit med i Digilo liksom, så att och det är en grej jag har sagt inför mig själv, att jag i mitt material ska vara totalt kompromisslös, men jag backar inte för det mest folkliga, för att kan jag komma ut på en scen och stå stadigt med det jag gör, så tycker jag nästan det är bara kul att se hur långt kan man ta det här. Hur folklig kan man vara? Det är nästan som en undersökning för mig, eller en studieresa. Där har jag varit rätt öppen med att tacka ja till väldigt folkliga grejer, för att se liksom att går det. För att på ett sätt är min grej ganska nischad när man tänker efter. Och det blir så här, finns det någon som har gjort det här egentligen? Att vara totalt kompromisslös artistiskt, men ändå bära ut det på en väldigt bred scen. Det har varit en av mina drivkrafter. Jag tycker det är en jättespännande resonemang. Jag tror det var lite det jag var ute efter när jag sa att många har stått och knackat på Eric Gadds dörr, men du har liksom inte behållit din egen del. Och nu har jag till viss del en litteraturvetarbakgrund. Jag vet inte om det är Kafka själv eller om det har sagts om honom, men det är ett klassiskt citat att för den sanne konstnären existerar ingen publik. Och det låter ju romantiskt med den absintdrickande konstnären och sådär, men någonstans blir ju all konst till i mötet med en publik. Jag tror det är ett hyckleri att tänka något annat. Och det är väl just det spänningsfältet som är... Ja, alltså den där frågan är otroligt intressant, för att det blir liksom så här, skulle jag hålla på med det här om jag inte ens hade någon att spela för? Och ibland så känner jag att svaret är ja, va? För att det är nästan som vid det här laget ett behov som att äta, sova, gå på toa, sex, kärlek, närhet, skapa musik. Det ligger bland de där grejerna. Så jag vet, men det är som du säger, samtidigt, vad är det värt om ingen... Så det där är en diakotomi som aldrig liksom riktigt... Den förenas aldrig. Jag vet faktiskt inte vad svaret är där. Jag tror inte vi kan veta, men det är i och med att du utforskar båda delarna, som sagt, skapar i ditt vakuum och samtidigt är till Liseberg, så är det ju en spännande process. Är det något som skulle förvåna allmänheten om Gadd? Jag tänker liksom... det här tror ni inte om Gadd. Jag brukar ibland säga att
Ja, jag har gått och dansat salsa, kizomba, bachata och sånt. Jag är verkligen inte duktig och folk skulle kanske inte tro att det är något jag gör, men jag har gjort det. Och jag har även hoppat fallskärm, men det kan folk, nej men gud, är du inte bara en sån som sitter hemma och läser böcker och spelar piano? Nej, jag har faktiskt fått... vad finns det som... Jag vet inte, allmänheten. Jag har haft en så lång karriär och vi har gått igenom mitt matintresse, mitt snowboardåkande, mitt skateboardåkande, I guess min religiositet, alltså religion och filosofiintresse. Allt det här är nog inte förvånande längre. Så det finns inte mycket, möjligen att jag är liksom lite av en papphammar alltså. Jag är en sån som trixar in mig och snubblar och gör bort mig och jag tror att förra våren så det här är bara en scen. Jag tar ju ofta min longboard och åker och hämtar typ lite mat på Thaien eller någonting. Och sen på vägen tillbaka så finns det mycket utomhuskrogar och förra våren så körde jag på rätt hårt med 2 thaimatskassar med rätt mycket portioner mat. Och sen så var det en sten mitt framför hjulet så det blev tvärstopp. Och då snurrar man ju kassarna och sen bam med dem ner i. Och det här var mitt framför en uteservering liksom. Med all thaimat över hela jävla gatan. Och sånt här gör jag ganska ofta och det verkar... Och då kan det vara lite så här, är inte det där Erik Gadd som ligger där och nej. skrapat knäna? I play my moves like I really didn't want you. When I do, I just lose my cool. I try to say all the words I think you want me to. Help me. When I do, I just lose my cool. I try to move like I really didn't want you. When I do, I just lose my cool. I try to do all the things I think you want me to. When I do, I just lose my cool. Ja, det värmde mitt skatehjärta gott när jag såg att du tog med longboarden till Gotland. Det är så mycket bättre. Ja, Joakim är ju en skatare eller gammal dansare också, så ni har ju det gemensamt. Då måste jag ju få fråga Erik, var inte du också åkte där jag åkte skateboard och rullskridskor på Newsport House i Stockholm när vi var 15? Ja, jag var absolut på Newsport House, men jag var ganska liten då och det var så jävla tuffa killar. Ja, det var det. Apan och allihopa, så man vågar ju inte ens droppa liksom ibland. Så att, man var på Eurocana och så gick man på Newsport House. Goda minnen som, de här gamla skateboardtidningarna typ från sent 70-tal. Man bläddrade sönder dem liksom. Och... Ja, visst. Och doften av ny grepptejp. Ja. Fantastisk. Och mjuka, fina kryptonics och en album. Pucken var slut som man bromsade med bredan tills den sprack. Ja, just det. Man bromsade på kicken, ja. Vi hade ju en kompis som pryade där på Gamla Brogatan på Wolfies Record Store. Ja. Och han tog ju med oss till Big Brother fast vi var alldeles för unga och såg George Clinton köra sin Atomic Dog där. Det är ett sånt där musikminne. Också en grej som fick funken att explodera för mig och sen som ledde till Sydney är ju Sydney är en viktig figur alltså, även för den här musiken. Vi har ju pratat om Mats Nilef här, men Sydney är ju jätteviktig också. Hejda diskomusiken, den stjäl våra jobb, menar Musikerförbundet, som nu kräver en särskild diskoavgift och spritstopp för krogar som går över till disco. Diskotekmusiken på grammofon håller på att konkurrera ihjäl dansorkestrarna. Men nu vill Musikerförbundet rädda den levande musiken genom att kräva en särskild diskoavgift och spritstopp för de restauranger som går över från levande musik till disco. Varje månad självdör minst ett dansband här i Sverige och köerna utanför Musikerförbundets arbetslöshetskassa blir längre och längre. Det senaste offret för dansbandsdöden och Janne Landegren är på väg till arbetslöshetskassan. Ja, det känns ju hårt att vara tvungen att lägga ner ett band som tillstårs. Inte bara för att det drabbar mig personligen ekonomiskt. Nej, jag har faktiskt fått att Musikerförbundet vill tvinga på så kallade levande musik.
Det här är väl levande om det är något som är det. I dagens läge så är det helt fritt för sådant här offentligt nyttjande. Som till exempel var vi än hör, vi kan lyssna i varuhus, i hissar, vi kan höra på idrottsplatser, vi har diskotek och alltihop. Detta kostar alltså ingenting till den utövande musiken som trots allt är den som gör prestationen. Och det kan inte vi acceptera. De vägrar ju spela diskomusik, de flesta utav dem. De spelar sådana där samhällskritisk musik som vi inte kan dansa till. Ja, det får de gärna spela, men då får de räkna när de ska bli arbetslösa också. Vi har ju försökt nu de senaste 2-3 åren här och spelat 40% diskomusik. Men det räcker till inte. Vi har träffats som hastigast vid några tillfällen förr. Jag jobbade för tidningar förr och bevakade några av dina, när du gjorde promota någon skiva i Malmö för många år sedan. Här. Och jag vet, jag hade ett resonemang med dig då, för jag frågade om du hade övervägt någon gång att spela in din skiva i Paisley Park. Och du hade, då sa du att du hade, det var en dröm, men det hade blivit alldeles för dyrt, sa du. Och det lät då som att du hade liksom funderat på det, för det gick loss just då på tanken. Ja, det hade varit så jäkla kul, men det blev för dyrt. Så att, alltså, var det någonsin på tapeten? Var det något ni inventerade eller försökte eller kollade upp? Det lät så då på dig nämligen. Jag har funderat på det. Jag vet, där sviker kanske mitt minne, men jag har nästan jag tror vi var där och rotade någon gång. Om möjlighet. Ja, nej, det hade varit en dröm och på sätt och vis fortfarande skulle kunna vara en dröm. Det skulle vara otroligt roligt. Ja. För nu öppnar de åka. Vi var där och besökte nu. Ja, inte detta året men förra året här. Och det är ju följer det lite grann med de kontakter vi har, så det är ju tanken att det ska bli mer och mer öppet och kunna fungera som en riktig studio. Så det är inte Never knew what I was living without. No way. I didn't know what I was dreaming about until I met you. Never knew what I was living without. No way. Vad finns på din Spotify-spellista? Finns det några nya cool cats on the block som du liksom vill flagga för eller som för facklan vidare? Alltså bara du säger väl, på Spotify lyssnar jag jättemycket på bandet Salt just nu. Wow. De är otroliga. Det är såna märkliga ljudmattor och utmanande att lyssna på dem, måste jag säga. Ja, men deras mest melodiska tracks är ofta otroligt fina låtar. Men groovesen är jävligt spännande. För jag tror lite grann som att nu när vi har haft liksom trap-beatsen, det lever nog kvar, men det här med att allt skulle ha liksom kulsprut, hi-hatar liksom, och 808-basen. Jag känner att det börjar skifta, och då börjar det skifta lite grann mot så här, nästan rare groove beats igen, att de här gamla looparna kommer tillbaka. Och det hör man ju verkligen med Salt. How can I smile? Your energy takes away the best of me. I remember when we were young. You made friends with the gun. You didn't leave. Okej, vi är tacksamma för att du har tagit dig tid, Erik, och det har varit en stor ära att få prata med dig, och vi, som jag inledde med att säga, det går inte att överskatta din betydelse för att vi sitter här egentligen, sättet vilket du har kultiverat allt det som du beskrev och varit den skandinaviska frontfiguren i detta. Det är, jag vet, man lyssnar på Revolutionary Affair, man har lyssnat på alla de här och mycket utan till ända sedan man var skolbarn här. Så vad roligt. Ja, vad stort tack. Det gläder mig mycket. Gläder mig mycket, och tack för att jag får vara med.
in this episode. Stay tuned for new interviews and reviews. Hi there, Matt. Hey, how are you guys? Hey, fine. Matt, how are you? Good. Yeah. And Michael, how are you? Well, I'm fine as well. Dr. Thing, let it Oh, those bright eyes really fly. Those beautiful eyes. You better run up on it. What's up? It's the Philharmonic coming to you live for the next episode of Say What Podcast. Stay tuned. Don't forget to follow us on Instagram, Facebook, and our homepage for the latest news. Into my